Hoppas hon är mer trött än att hon är skadad här. Ja, hon tar armen eller? Ja, det gör hon. Tar sig mot armbågen här. Högra armbågen. Ja, då kastar vi väl in... tänkte jag säga ett namn från Linköping. Ja, med västen, bara in och kör. Så ja, Fridolina Rolfö. Byte tecknas det för där nere också. Från Carina Näsmark. Annika Näsmark. Annika, förlåt. Tack för viktigt med namn, Annika Näsmark. Ja, jag hade henne i landslaget, så jag känner henne. Det ser inte alls bra ut. Nej. Vred armen möjligtvis åt fel håll här. Kolla. Ja, det ser konstigt ut. Kolla höger arm. Där. Aj. Här har vi Sofia Jakobsson. Tårögd och... Ja, det där är jättetråkigt att se. Så ja. Folkesson kommer inte förbi. Nej, vänsterknät. Tar Folkesson. Folkesson får inte skada sig här. Ingen får skada sig. Det är höger, vänster. Vad hände där då? Nej. Hon landade. Ja, det här är... Där är en vridning med inre ledband. Här kan VM gå åt skogen för Hanna Folkesson, det ska ni veta. Det kan också vara lite uttänt, men... Men det var jobbigt. Kvinnliga spelare och korsband, det vet du, Malin. Ja. Och konstgräs. Det gäller både för... Ja, ska båren in också. Jag tänkte brömma folk som innan den här sekvensen. Kolla. Ja, hon får så ont direkt också. Hon har varit spelbar hela matchen. Rörelse, duktig, defensivt. Oerhört viktig. Vad som tänkte säga innan. Vad ska man ut med en central spelare på vänsterkanten för? Jag tänkte säga det, men det spelar ingen roll nu. Men jag tänkte säga det. Jag tycker inte om sådana byten. In med en renodlad vänsterlöpare. Det kan ju hända vem som helst. Olivia Skog gör sig redo, tror jag. Det är hon som fick tecken från Mikael Olsson där nere. Stämmer. Kolla här. Kolla, du ser ju. Det är ju... Så olyckligt när det gäller Hanna Folkesson här. Det gäller landslaget, det gäller Örebro. Och det gäller framförallt hon själv. Se Schelin när hon springer till bänken här, om du kan tolka lite grann. Hon kommer med rapporter. Skaka på huvudet, Schelin. Vem har pratat med Pia Sundhage här? Fullkomligt bedrövad Hanna Folkesson, såklart. I landningen här så vrider hon knät. Det är det som sker. Ja, hon har ju så ont också. Se på Annika Näsmark också, så inte speciellt glad ut, såklart. Applåder för Folkesson som bärs ut på bår. Vi hade bara för några minuter sedan också Sofia Jakobsson med en ordentlig armskada. Hårt bandagerad. Ja, och tittar man på den spelartypen så saknas ju Lisa Dahlqvist också, som har den här höftskadan när magnetröntgen skulle göras på henne igår. Jag vet inte riktigt. Hon kunde knappt träna.